Är det dags igen? Det är det faktiskt, det är dags för en unboxing-video. Och den här videon är faktiskt i samarbete med Elgiganten och Sony. This is the first time jag testar en Sony. Jag är så sjukt exalterad. Över att få testa en Sony-telefon. Det här är alltså Sonys nya flaggskepp som heter XZ3. Och jag har hört så sjukt mycket spännande om den här telefonen. Vi pratar alltså mestadels om den nya designen på telefonen och även den nya skärmen. Det är alltså en sån här bad boy vi ska unboxa idag, Sony XZ3. Den modellen jag har fått hem heter Forest Green, men det finns även i röd, en silver och en svart variant också. Grön är ju typ en av mina favoritfärger, så jag var riktigt glad när de skickade mig en grön. Den har då fingrat trycksavläsare, den är IP65 och 68 klassad. Den har ett glas som heter 3D Corning Gorilla Glass 5. Den har 4 GB RAM och 64 GB internminne. Den har dubbla SIM-platser, men du kan faktiskt koppla till ett micro SD så att du får upp till 512 GB lagring. Och nu till skärmen, det är då alltså en 6,0 tums HDR OLED display, eller triluminous display. Don't hate me. Bluetooth 5.0, USB-C laddning, 3300 mAh batteri och även QI, alltså trådlös laddning. 19 megapixels kamera och du har även 4K HDR inspelning. 960 fps super slow motion, vilket jag älskar. Det som är främt med den här kameran är att den även har 5-axis stabilization så att du får liksom mer flytande videos. 13 megapixels frontkamera och även frontkameran med den här stabilisationen. Du har high-res audio, du har stereo högtalare och du har PS4 Remote Play. Den här släpptes alltså den 5 oktober, vilket var ganska nyss, och den ligger på ett utpris på elgiganten.se på 7990 kronor. Nu kommer vi till det stora testet, nu ska jag äntligen testa den här telefonen för första gången, så att häng på! Sätt dig till rätta, håll i hatten, för nu kör vi. Okej! Hur får jag upp den här då liksom? Oh yeah! Yes please. Oh, that's the best feeling in the world. Den modellen jag har fått heter alltså Forest Green. Och den, jag trodde att den skulle vara lite mer liksom militärgrön, men den är typ mer emerald green, om ni vet vad jag menar. Den är skitsnygg, missförstå mig inte alltså. Jag var bara helt förrädd på något annat. Jag älskar att kanterna på den är också grön. Jag tycker det blir så snygg detalj till liksom hela telefonen, så att det inte bara baksidan är grön. Okej, första intrycket är lyx. Den är skitsnygg, har jättefin färg. Den känns inte lätt men inte tung. Alltså den känns liksom lagom i handen. Den har välvda liksom kanter på skärmen. Yeah, shit vad intressant alltså. Nu kollar vi vad som är i lådan. Laddkub, en liten dongel till 3.5. En kabel. Broschyrer. Hörrni, då är det inte något mer än att starta igång den. Så, nu har jag nyss stoppat i SIM-kortet så att nu startar jag den. Nu när jag väl håller i den och kollar på skärmen så man märker att de har lagt tid på displayen och på skärmen. Välkommen! Ah, just det, du har fingertrycksavläsaren på baksidan. Just det. Nu. Oj, vad snabbt den gick. Den här kurvade displayen, riktigt imponerande. Skön att hålla i, för den är rundad här bak också, så att hela telefonen är som, den är hållvänlig. Finns det ett ord som heter så ens? Älskar att de inte har någon hemknapp, det gör så att hela displayen bara ser clean ut. Testa selfie-kameran direkt. Blix, självutlösare, bildförhållande. Okej, okay, lite exposure och kontrast och sånt där. Här, bildstorlek, objektspårning, det kan vi sätta igång. Autofotografering, linskorrigering, sidosensor, spara plats, rutnät. Okej, okay. Jag älskar när det går att ställa in mycket, för att det är inte alla som tycker om att ha det på precis ett sätt. Just det, 4K, video fanns det ju. Här, videostorlek, 4K, perfekt. Steady shot är den här stabilisationen som de har. Kör porträtt! Okej. Okay. Åh, vad härligt att den jämnar ut kanterna längst ut. Det är inget käbbel liksom. En del porträttlägen jag har varit med om så har de liksom skalat hälften av mitt hår typ. Vad är det här då? Försköning, okej. Okay. Hudton. Åh, coolt! Större ögon. Are you kidding me? Åh, herregud vad läskigt! Smalare ansikte. Här har vi slow motionen, men jag har ingenting bra att testa det på.
Så att jag kommer faktiskt att lämna det tills vidare. Den är väldigt, väldigt snabb i touchen. Den känns inte som att den behöver liksom tänka så mycket. Den där knappen var ju inte bra dock. Att rensa alla var liksom längst upp. Måste jag hit och sen hit upp. Jag når inte ens dit. Här har du liksom allt du behöver. Det är ju perfekt. Så, då har jag testat min första Sony-telefon någonsin. Efter många om och men så kom jag faktiskt överens med porträttläget och leka med liksom det här större ögon, smalare ansikte. Det tråkiga är att idag att jag tycker att man behöver det, så att det ens finns att välja är väl inte kanske superkul, för att till alla unga där ute så sänder du ut ett ganska konstigt budskap, in my opinion liksom. Den där rensa-knappen var liksom längst upp, det var inte populärt i mitt tycke, för jag har ganska korta tummar, så jag når inte dit. I övrigt så känns den väldigt snabb, den är skitsnygg, man märker att de har lagt liksom tid på designen och även på skärmen. Den är väldigt skön att hålla i, den känns väldigt lätt men ändå inte för lätt. Färgen hade inte kunnat bli snyggare om man kikar på den, alltså emerald green, you are my best friend. Jag kommer faktiskt åka till Berlin imorgon och då tänkte jag att jag skulle testa att ta lite coola foton för att liksom testa kameran i dens fulla potential, för här inne är det ganska mörkt när jag väl inte har igång mina softboxes. Så jag kommer faktiskt lägga in lite foton här efter så ni får se liksom hur det ser ut. Tyckte ni om videon, tryck supergärna på like och glöm för fasen inte att prenumerera. Om du vill köpa din egna Sony så hittar ni dem självklart på Elgiganten.se eller ute i varuhusen. Tusen tack till Sony som har skickat mig denna fantastiska telefon och tack så jättemycket till Elgiganten som alltid ställer upp för mig. Hoppas ni har en fantastisk helg och vi syns snart igen. Puss och kram.